Oke, security kita pun standar do. Library army O, so harbi X yang bi mesti multiply secara in, so harbi X multiply secara ma X, so ada X over til 2, so harbi X subtra, multiply secara ma negative 2, flut for the X multiply secara ma negative 2, negative 2X. Sen the next harbi even negative mesti bi yora, så har vi negativ x multiplicerar med x är negativ x upphöjt till 2. Sen negativ x multiplicerar med 3 är ju negativ 3x. Om ni ser det, där är det 0, så har vi negativ 5x. B. Då har vi y som vi måste multiplicera in, så har vi y multiplicerar med 3y, det är 3y upphöjt till 2. Och sen y multiplicerar med 2, det är ju 2y. Och sen här har vi positiv, så vi gör ingenting. Vi bara tar bort parentesen. Så den här är ju 0 igen, så har vi bara 3y kvar.